Tjenare, här kommer som utlovat en videodemonstration över routerlabben i kursen Datacom introduktion på Högskolan i Skövde. Och tanken med denna demo är att ni kan fortsätta jobba med routerlabben som vi hade på handledningen och med stöd av den här videoföreläsningen veta vad ni gör och veta vad man ska tänka på och se och använda detta som ett handledningsstöd så att ni vet att ni gör rätt. Och jag tänkte att jag gör helt enkelt routerlabben från början och till slut och försöker förklara vad jag gör under tiden. Och sen på slutet ska jag visa några vanliga fel också så att vi vet vad vi ska undvika när det kommer till router final, då det är ju i prov. Så den aktiviteten vi jobbar med, den finns ju på SIO under routerlab.pka. Och ni kan... Om ni vill ha Packet Tracer hemma så kan ni logga in på Netacad och så kan ni ladda ner Packet Tracer där så har ni Packet Tracer hemma så att ni kan arbeta med det. Om jag minns rätt så finns det till Windows och Linux men inte till Mac. Det finns ju i netbooten i alla datorerna i labbet och det finns via view.tis.se så kommer ni till den miljön som är i e-salarna eller om ni sätter sig i resalarna. Om ni loggar in och går på resources så har ni ju download Packet Tracer här. Och så får ni följa instruktionerna. Det finns tydligen till iPhone och Android också om man av någon anledning skulle vilja sitta och jobba i mobilen. Det känns inte jättesmidigt. Så! När ni har startat den här Packet Tracer-aktiviteten så kommer ni till det här fönstret först och här finns det inte så mycket vi kan göra. Det här är den fysiska vyn. Här kan man om man vill emulera hur man ställer routrar och switchar. Och ja, det är väl en ganska meningslös dialog i alla fall för vad vi håller på med. Så det första vi behöver göra är att gå till, vänta lite så ska jag sätta på min zoom-funktion. Så jag kan visa bättre även när det blir litet. Uppe i vänstra hörnet så har vi den här lilla symbolen med tre vita bollar. Precis under physical. Så vi byter till den logiska vyn. Och då får vi vår topologi här. Där vi har två datorer längst ner. Vi har en router och vi har en switch. Och målet är ju att vi ska först konfigurera routern. Så att vi kan pinga mellan de här datorerna här nere. Tanken är att den här datorn ska kunna pinga genom routern, genom switchen och så ner till den här datorn och så ska det gå tillbaka sen. Och sen så ska vi göra lite konfiguration av switchen också. Själva uppgiften, om ni hovrar på Packet Tracer-symbolen här nere så har vi en PT Packet Tracer Activity. Och här står uppgiften så vi kan lägga dem bredvid varandra. Ja, det gick ju väldigt bra. Så att vi ser dem samtidigt båda två så blir det lite lättare att arbeta. Då så, det första vi ska göra i steg 1 är att göra en grundkonfiguration av routern och då är det ju några steg man behöver göra för att routern ska få ett värdenamn, ett hostname och för att vi ska ha lite säkerhet på routern. Och för att börja konfigurera så trycker vi på routern och sen så kan vi välja config, det är ett grafiskt konfigurationssätt som vi inte använder. För det här finns bara i Packet Tracer, finns inte i verkligheten så vi använder ju CLI som är det som finns på riktigt. Så jag gör den lite större så. Nej, det gör jag inte. Så ska vi ha den. Då om vi tittar. När vi trycker på Enter första gången så ser vi att vi har en prompt där det står router. Det är routerns hostname och sen en pil. Det betyder att vi är i user executive mode. Här kan vi i stort sett inte göra någonting. Så det vi behöver göra först det är att skriva enable. Och då ser ni att då blir det ett staket ställt som prompt. Nu är vi inne i user executive eller privileged executive mode. Här kan vi använda show-kommando så att jag kan till exempel skriva show running config för att visa titta på konfigurationen av routern och det finns andra show-kommandon jag kan köra för att titta på olika saker. Om jag till exempel tar show och sen frågetecken så får jag reda på allting som finns. Här kan jag inte göra någon konfiguration utan för att faktiskt börja konfigurera routern så behöver jag skriva configure terminal
och trycka enter, och då ser ni att prompten ändras igen så att det blir config inom parentes och sen ett staket. Så det första vi skulle göra, det var att sätta ett hostname. Det gör vi med kommandot hostname, och sen skriver vi in det vi vill ha, och vilket i detta fallet är R1. Och då ser ni att det är en router ändras till R1 vid prompten för att visa det. Jag kan även visa i running config. Nu skriver jag do show run. Som jag sa förut så är show running config ett kommando som vi kan använda i privileged executive mode. Men om jag skriver do framför så kan jag använda det även i configure terminal då, så att jag slipper hoppa fram och tillbaka. Och då ser ni nästan högst upp här att det står hostname R1 i konfigurationen. Konfigurationen är ett väldigt bra sätt att felsöka, för att konfigurationen är helt och hållet en samling av de kommandona vi har skrivit in. Man får se en liten bit i taget. Vill man gå ner bara ett steg i konfigurationen så kan man göra det med enter så här. Vill man hoppa lite mer så kan man trycka på mellanslag. Så, nästa sak vi ska göra, det är att vi ska konfigurera ett lösenord för att gå in i privileged executive mode. Och om jag går hela vägen tillbaka igen till user executive mode, så är det att det vi vill få till, det är att om jag skriver enable här så ska jag behöva ange ett lösenord innan jag kommer vidare. Det gör vi med kommandot enable. Sen så, om vi tar frågetecknet här, så kan vi se vad vi kan skriva som nästa del i kommandot, och då kan vi välja antingen password eller secret. Här ska vi välja secret, för att väljer vi password då kommer lösenordet vi skriver in sparas i klartext i konfigurationen, och det är ju ett säkerhetsproblem. Men om vi skriver secret så sparas det krypterat kan man säga, eller MD5-hashat om man ska vara helt korrekt. Så, enable secret och så lösenordet vi ska ha, vilket naturligtvis är SUP9393 för att ha maximal säkerhetsnivå. Och då var det klart. Då kan vi igen kolla running config. Så ser vi här att vi har ett enable secret-kommando lagt in, och vi ser även att det är någon form av hashning på lösenordet, för det står ju inte i klartext. Och femman där betyder att det är MD5-hashat. Så, för om jag ska vara riktigt, riktigt pedagogisk så går vi ju ändå vägen tillbaka och tittar att det faktiskt funkar. Så nu är vi i user executive igen, så då skriver vi enable, och då måste vi skriva in lösenord för att gå vidare. Nästa steg vi ska göra är att vi ska konfigurera så att routern inte försöker göra DNS-uppslagningar. Och det, vad vi menar med det är att när vi är i privileged executive mode, om vi skriver något kommando som är bogus, då försöker routern göra en NS lookup av det vi skriver, och det är irriterande, så det ska vi stänga av. Så configuration terminal, och kommandot för detta är no IP, så kan vi titta så här. No IP domain lookup. Om vi tar no här, om vi försöker bygga det här. Nu vet vi att vi ska stänga av någonting, så då brukar man göra det med no. Och då kan vi bygga kommandot genom att vi tar frågetecken och tittar på alla möjliga vägar vidare. Nu är det ju jättemånga, så här behöver vi nog veta att nästa steg är IP. Och då kan vi sedan ta frågetecken igen för att se vilka alternativ som finns. Och om jag drar ut den här lite så blir det lite mer läsbart. Då har man alla kommandorna här i vänsterspalten, och så en förklaring som i vissa fall är bra i högerspalten. Så här har vi domain lookup som ett kommando. Och där är förklaringen enable IP domain name system hostname translation, vilket i stort sett betyder göra NS lookup. Nu vill vi stänga av det, och då har vi no framför. Och det gäller även om man skriver något kommando fel någon gång, så kan man ta pil upp eller skriva samma kommando men sätta no framför, så suddar man liksom ut kommandot ur running config. Så, om vi går tillbaka och testar, skriver in något bogus igen. Nu ser vi att nu står det bara unknown command or computer name, men det blir ingen sån här uppslagning, vilket kan vara skönt. Nästa steg nu är att vi ska konfigurera SUP9393 som konsollösenord och sen tvinga routern att använda det när vi ansluter via konsolkabel. Och det här kommer ni ihåg från föreläsningarna, att första gången när du konfigurerar en router, då behöver du ansluta till routern med konsolkabel. Det kommer vi göra i RouterLab 2B.
Men vi vill ju inte att vem som helst som ansluter till vår router med konsolkabel ska komma in, så därför så skyddar vi den konsolporten med ett lösenord. Då behöver vi ta oss från config till eller från configure terminal till ett config-läge som är specifikt för line console eller för konsollinjerna, och det gör vi med line console 0. Så nu ser ni att prompten ändras till config line. Och nu är då kan man ta frågetecken och se vilka kommando som finns, och då inser man ju snart att password borde vara det vi använder för att sätta ett lösenord. Här är det lite lurigt, för att om jag skriver enable secret eller enable password här så kommer det funka, men det är fortfarande det här lösenordet för att skriva enable för att komma in i privileged executive mode, det som vi konfigurerade för bara en liten stund sedan. Så nu är det password vi ska använda. Så password och SUP 9393. Och för att detta faktiskt ska användas så måste vi aktivera lösenordskontrollen, och då ser ni i våra kommandon vi hade här uppe att det gör vi med hjälp av login. Så då skriver vi login och så trycker vi enter, och så är den delen klar. Nästa sak vi ska göra, om vi tittar på running config nu igen, och så går jag längst ner där line console konfigurationen är. Då ser ni att lösenordet sparas i klartext, och det är ju naturligtvis inte bra. Så det finns ett kommando i routern som vi kan använda för att se till att alla lösenord alltid är krypterade. Och det kommandot är service password encryption, så det kör vi. Och om vi tittar på running config igen så ser ni att nu är inte lösenordet läsbart här. Sjuan här, det beskriver att det är en annan typ av kryptering än för enable secret här uppe. För enable secret så har vi en femma som är MD5. Den här sjuan är någon Cisco-proprietär kryptering som i ärlighetens namn är dynga. Den är jättedålig och jättelätt att cracka. Jag kan faktiskt ta och visa er hur lätt det är om vi tar copy. Och sen så om vi bara går in i internet och så googlar vi Cisco password crack kanske. Bing, perfekt. Så ser vi här något Cisco Password Decryptor. Den var ju jättedålig. Första gången jag inte hittade något första försöket. Självklart när man gör demo. Om vi lägger till. Den här har jag för mig. Cisco Password Cracker. Ja, typ 7 lösenord. Lägger in det där. Crack password. Och så blir det instantly. Och det här är även med komplexa lösenord. Så att det här är en extremt dålig form utav kryptering. Men för det här enable, eller för det här lösenordet, så är det ändå bättre än ingenting. Det finns andra sätt man kan göra, och det är någonting som man går igenom i senare datacom-kurser. Men för den här labben så får vi nöja oss med att veta att vi behöver köra det här service password encryption för att i alla fall få någon form av kryptering. Så, nästa grej är att vi ska konfigurera en message of the day banner. Och då är kommandot banner, och sen finns det ett gäng olika, eller det finns en login banner och en message of the day banner. Message of the day är MOTD. Och sen så skriver vi våra banner innanför C-dubbelfnuttar. Och nu ska vi ju ha warning. Så vi tar warning och trycker enter. Och det var det. Nästa grej det är att vi vill blockera användare som misslyckas med att logga in för många gånger. Och här är tanken då att om du misslyckas med att logga in 4 gånger inom 2 minuter, då ska det användarkontot blockeras i 5 minuter. Och det här är ju för att skydda sig mot attacker där de försöker gissa lösenordet. Vi kommer visa sen på slutet av demonstrationen hur detta funkar. Så kommandot för detta, det är ganska långt, och det börjar med login. Och här tänkte jag visa hur vi på ett bra sätt kan arbeta med frågetecknet. Så om jag skriver login och trycker frågetecken, så ser ni att här har jag 3 olika alternativ. I detta fallet så ska jag använda block for, som talar om hur länge jag ska blockera någon. Och så om vi tar frågetecken igen, så ser ni att vi ska ange en tidsperiod i sekunder. Så här är det hur många sekunder någon ska blockeras. Och det var ju 5 minuter, och 5 gånger 60, det blir 300 sekunder.
Så login block får 300, så får vi ta frågetecken igen. För sen behöver, och då är det attempts. Nu fanns det bara ett val, så då tar vi det och trycker tab. Och här är det ju hur många gånger någon får misslyckas innan de ska blockeras. Och då är det ju 4 gånger som uppgiften sa. Och då kan vi ta frågetecknet igen. Och så ser vi att vi behöver ange within. Och det här är ju tidsperioden för liksom de här 2 minuterna som de här misslyckade försöken måste vara inom för att gälla. Och då är det ju 2 minuter, men det ska anges i sekunder, så då blir det ju 120 sekunder. Så hela kommandot här är login block for 300, alltså hur länge någonting ska blockeras. Attempts 4, efter hur många misslyckade försök. Within 120, alltså hur lång tid den ska spara de här misslyckade försöken. Och så trycker vi enter. Nästa sak då, det är att vi ska konfigurera routern för remote access, och det är för att nu har vi emulerat att vi konfigurerar routern över konsolkabel, men i verkligheten så använder vi ju säkert någon dator på ett kontor någonstans och remotar in till routern så att vi inte behöver springa ner till den, för att routern brukar stå i serverrum där det låter mycket och är allmänt besvärligt. Och då kan man använda Telnet eller SSH. Och Telnet är ett gammalt protokoll som är osäkert, för att all kommunikation mellan datorn och routern går i klartext, medan med SSH så går det krypterat. Och då är det några steg vi behöver göra, där det första är att vi behöver konfigurera ett domännamn. Det gör man med kommandot IP domain. IP domain name. Det är tydligen nödvändigt att man skriver rätt också. IP domain name, och så skulle vi ha cisco.se. Sen behöver vi ha ett användarnamn och ett lösenord när vi använder SSH. Och det lägger vi till genom kommandot username och sen ett användarnamn, som i detta fallet ska vara admin. Och sen så kan vi använda password, privilege eller secret. Privilege behöver ni inte bry er om, men password och secret är ju de sätten vi använder för att specificera användarnamn. Och då har vi ju lärt oss nu att det är secret vi ska använda. Ursäkta för att telefonen ringde, mycket pinsamt. Username, admin, secret, och så är det ju SUP 9393. Enter. Sen ska vi generera RSA-nycklar, och det är krypteringsnycklar som routern kommer använda för att kryptera informationen som genereras när man fjärrstyr routern. Och det gör vi genom kommandot krypto. Och här kan vi ta frågetecknet igen, så vi ser att nästa steg är key. Frågetecken, så ser vi att vi har generate för att generera, eller zero-wise för att ta bort. Nu ska vi generera, så då tar vi generate. Frågetecken igen. Tar vi RSA, för det var enda alternativet. Frågetecken igen. När vi har det där CR, då finns det inga fler alternativ, så då måste ju kommandot vara färdigt. Så då trycker vi enter. Sen får vi frågan hur stora bitarna ska vara. Och här är det en tvåpotens vi behöver ange. Det är det egentligen inte, men det är det man borde ange. 512 är standard, men med 512 då får vi ganska små nycklar som inte kan använda SSH version 2. Så jag rekommenderar att man åtminstone tar 1024 här. Men för uppgiftens skull så spelar det ingen större roll. Så där skriver vi in 1024 och sen så trycker vi enter. Nu har vi gjort liksom förgrejerna, det vi behöver för SSH. Det vi behöver göra nu är att konfigurera VTY-linesen för att använda SSH. Och det är precis samma typ, eller det gör vi på liknande sätt som med console, nämligen att vi skriver line VTY. Men här finns det fler. Med console skrev vi line console 0 och tryckte enter. Ja, det går nu, men vi ska ta exit. Med VTY så finns det nämligen fler, så om vi tar mellanslag och frågetecken så kan vi se hur många det finns. Och hur många det finns som mest, det är ju siffran som står här, alltså 15 i detta fallet, men det kan variera mellan olika routrar. Så vi skriver 0 mellanslag 15, för vi vill ju att vår konfiguration ska gälla för alla. Och så trycker vi enter. Sen så ska vi nu forcera att det är
just SSH istället för Telnet vi ska använda. Och då är det ett kommando som är Transport Input. Och här kan vi välja SSH, Telnet, All eller None. Och här ska vi ju ha då SSH för att det är bara SSH vi vill ha. Och så trycker vi Enter. Sen det sista vi behöver göra det är att styra hur vi loggar in över SSH. Och då är det ju det här kommandot Login som vi använde förut. Men nu ska vi ha inte bara ha login, utan om jag trycker frågetecken här så ser ni att det finns några alternativ. Antingen kan vi ta authentication. Det kan vi göra om vi någonstans har en användarserver. Det har vi ju inte i detta fallet. Då kan vi även ta local. Och local det innebär att vi tvingar routern att använda den lokala användardatabasen. Och där ligger ju det här admin-kontot som vi nu skapade. Så vi tar login local. Skriver man bara login här. Då säger man att man ska använda det lösenordet som är konfigurerat just för den här linen med password-kommandot. Nu är det ju inget konfigurerat och det skapar ett säkerhetshål som gör att man kan ansluta till routern med SSH och logga in utan lösenord. Och det vill vi absolut inte. Ursäkta. Nu är vi klara med grundkonfigurationen på den här routern. Nu är nästa del att vi ska göra grundkonfiguration på switchen. Så vi går och gör det helt fort. Jag tänker snabba på lite. Så då gör vi som vi gjorde förut. Att vi går in i switchen. Trycker på CLI. Sen så går vi till från User Executive till Privilege Executive med Enable. Vi går in i Configuration Terminal. Och sen så ska vi sätta hostname. Och det gjorde vi med hostname. Så kan vi ta S1. Om ni gör det här medan ni tittar så kan ni pausa mig mellan kommandorna så att jag inte springer iväg. Hostname S1 och då ser vi att prompten ändras. Sen så skulle vi skapa det här enable-lösenordet som vi skapade med enable secret. Som ni ser här så tabbar jag för att avsluta kommandorna. Och det är för att när du har skrivit så mycket på ett kommando att det bara finns ett alternativ, då kan du autocompleta kommandot genom att tabba. Så enable secret SUP 9393. Sen skulle vi stänga av DNS lookupar och det gjorde vi med no IP domain lookup. Sen skulle vi se till så att vi hade ett konsollösenord och det gör vi med line console 0 password och så SUP 9393 och så login då för att forcera att man använder det och så exit igen för att komma tillbaka till configuration terminal. Då vill vi säkerställa att inga lösenord sparas i klartext och det gjorde vi med service password encryption och sen är sista steget här på switchen att vi ska göra en banner message of the day som är warning och trycka enter. Så då är vi klara med switchen också. Då går vi över på steg 3. Och då är ju tanken att vi ska konfigurera IP-adresser på routern. Och IP-adresserna är ju det som gör att routern kan kommunicera med omvärlden och uppfylla sin funktion som är att forwarda trafik mellan olika nätverk. Varje nätverkskort här på routern är ett eget IP-subnät och för att de olika subnäten ska kunna kommunicera med varandra så måste det gå via routern och då måste både routern och enheterna i de olika nätverken ha IP-adresser. Det gäller ju dock inte switchen som i detta fallet bara arbetar på lager 2 så att switchen kommer ju forwarda all trafik baserat på MAC-adress då, så att där behöver vi inte konfigurera någon IP-adress. Så då tar vi oss in i routern och så ska jag lägga den här borta så att jag kan se IP-adresserna samtidigt för de är ju i listan här och vi börjar med IPv4. Och då är det så att konfigurationen utav interface den sker i ett eget mode som inte är configuration terminal utan vi behöver gå in i interface-konfigurationen. Och dit kommer vi med kommandot interface och sen behöver vi skriva namnet på interfacet. Jag tror att det här med namnen kommer bli tydligare när vi gör den fysiska routerlabben. Men om vi tar frågetecken här så ser vi att de olika typerna av interface eller media som finns, fast ethernet, gigabit ethernet och så vidare, de kan man skriva och sen ett nummer. Så att i detta fallet så har vi gigabit interface på den här routern och då behöver vi skriva gigabit ethernet
Och sen vilket nummer. Och nu står det ju i topologin här, så att om vi börjar med gränssnittet här så heter det gigabit ethernet 01. 0/1, och då är vi där inne. Och då för att sätta IPv4-adress så använder vi kommandot ipaddress. Sen skriver vi in adressen 192.168.1.1 och subnetmasken, som i detta fallet är 255.255.255.0. Sen trycker vi enter, och sen innan vi är klara så behöver vi använda no shutdown också, för att nätverkskorten på en router i Cisco-världen är som standard disablade, och vi enablar dem med kommandot no shutup eller no shutdown. Och då ser vi att bollarna i packet tracer här blir gröna så småningom. Så då var vi klara med ena interfacet. Då ska vi göra det andra också, som heter gigabit ethernet 0.0, och då ser ni att man kan, om man vill, ta pil uppåt för att återanvända gamla kommando. Och nu var det ju interface gigabit ethernet 0.0 vi ska konfigurera. Och igen då IP address, och så i detta fallet 10.10.10.1 och subnetmask 255.255.255.0. Och så enter. Och så no shutdown för att enable interfacet. Nu när vi har gjort detta så behöver vi konfigurera IP-adresser på PC-arna också. Tanken här är ju att PC-arna ska kunna pinga varandra. Så vi börjar med att göra PC0. Och för att göra det så trycker vi på PC:n, går in i desktop och väljer IP-konfiguration. Och sen så konfigurerar vi den IP-adressen vi ska ha, vilket enligt vår topologi är 10.10.10.10. Och så ska vi ha en mask som är 255.255.255.0. Sen behöver vi konfigurera en default gateway också. Och default gateway, där talar du om för PC:n vart den ska skicka trafik som ska till ett annat än det egna nätverket. Om den här PC:n bara vill kommunicera lokalt på detta nätverket, då kommer den göra det med hjälp av MAC-adresser. Då kommer den skicka ut en ARP request och se och ta reda på vilken MAC-adress den ska adressera ett paket till. Men om den ska skicka ett paket till ett annat nätverk, då behöver den gå genom routern. Och därför så skriver vi in routerns IP-adress här. I detta fallet så är det 10.10.10.1 som är närmsta routerns IP-adress. Och då är det närmsta nätverkskortet, för den här PC:n känner bara till detta nätverkskortet. Han har ingen aning om att detta här andra nätverkskortet existerar. Och jag vill även tillägga här att default gateway är den närmsta routerns IP-adress, alltså den router man använder för att nå ut på internet. I detta fallet så är det adressen som slutar på .1, men den kan sluta på punkt vad fan som helst. Så, då var det klart. Då trycker vi ner här och så gör vi samma sak på den andra PC:n. Vi går in. Desktop, IP configuration, och så är det ju då 192.168.1.200. Masken kom automatiskt denna gången, det var ju skönt. Och så är det default gateway som i detta fallet då blir 192.168.1.1, som är närmsta routerns IP-adress för denna PC. Och nu när vi har gjort detta, då borde vi kunna gå in i kommandoprompten och pinga den andra PC:n som ju hade IP-adressen 10.10.10.10. Då misslyckas alltid det första pingmeddelandet, och det beror på att det första som händer när du ska kommunicera är att datorn måste göra en ARP request, och ARP requesten det är för att få reda på MAC-adressen till sin default gateway. ARP requesten tar så lång tid att den första pingen hinner timeouta. Men sen så ser vi här i outputen att det funkar. Nästa steg är ju att vi ska göra IPv6, men jag tänkte att vi verifierar vår SSH-konfiguration innan det. Så tanken med SSH är ju att vi ska kunna SSHa från PC:n här till routern för att konfigurera den. Och då kan vi testa det med kommandot SSH-L. Det här är packet tracer-kommandot. När man är på andra plattformar så kan kommandot faktiskt variera så att man får googla där man är. Men i detta fallet då SSH-L, och sen ska vi ange användarnamnet som är admin. Och så IP-adressen dit vi ska, som ju är routerns IP-adress 192.168.1.1, och så trycker vi enter. Och sen behöver vi ange lösenord som är SUP 9393.
Och så ser ni att vi från PC nu då är inne i routern. Och här skulle jag ju visa det här login-block för också. Så jag tänkte att jag ska plocka upp routern så att vi ser den på sidan. För vi kommer få ett litet fel med det, eller ett litet statusmeddelande här. Så jag tar exit för att gå, på PC:n igen för att gå ur SSH:n. Så tar jag pil uppåt för att få tillbaka SSH-kommandot. Och så trycker enter och så anger jag fel lösenord ett par gånger. Det var 3, så jag får SSH igen och så fel lösenord. Och då ser... Glömde jag login block för eller? Så, nu ser ni att nu kommer det fram här. Jag vet, kan inte förklara varför det tog så där många gånger, men skitsamma. Det som jag ville visa er är att nu ser ni här att det kommer ett felmeddelande där det står login quiet mode on och så står det någonting om att användaren admin inte kunde logga in. Så om jag provar att logga in nu med admin så kommer jag bara bli utkastad. Ni ser här att när jag gjorde SSH-kommandot så fick jag bara connection refused. Som tur är i Packet Tracer så kan man spola fram tiden så att vi spolar fram lite så att de där 5 minuterna tar slut. Genom att trycka på Fast Forward Time här nere har jag gjort nu. Så provar jag SSH igen och nu ser ni att det går. Nu förstår jag verkligen ingenting. SSH-L admin och så IP-adress. Nu känns det som att Packet Tracer har bjudit på någon liten bugg så ni får helt enkelt ta mitt ord på att det som har hänt är rätt och fungerande. Vi får gå och göra lite IPv6 då, det är det sista vi ska göra. Och då ska vi konfigurera IPv6 på routern, nätverkskort igen, precis som vi gjorde med IPv4. Och sen så är tanken att själva datorerna ska konfigureras med Slack. Och Slack är ju ett protokoll för autokonfiguration utav IPv6-adresser där datorerna själva kan räkna ut sina IPv6-adresser. Och det funkar i princip på det sättet att när routern kan kommunicera med IPv6 så kan PC:erna komma upp på nätverket och säga vi vill också kommunicera med IPv6 och så frågar det nätverket, funkar det? Och då kommer routern säga ja, jag kan ju det här med IPv6, här är min IPv6-adress. Och då kan PC:n titta på routerns IPv6-adress och se att de 64 första bitarna, eller vad det nu är inställt på, är nätverksadress. Och sen räknar den själv ut sin hostadress, alltså de sista 64 bitarna. Och det gör den som default med en metod som heter EUI64. Och där utgår den från MAC-adressen när den räknar ut sin IPv6-hostadress. Så då ska vi lösa det här då. Då går vi tillbaka till router 0 och loggar in. Enable SUP 9393 Configuration Terminal. För att överhuvudtaget få routern att börja snacka IPv6 så behöver vi aktivera IPv6 på routern. Och det gör vi med kommandot IPv6 Unicast Routing. Och så trycker vi Enter. Det här är viktigt att komma ihåg för det är lätt hänt att man glömmer det. Sen då in på nätverkskorten igen, så då tar vi först interface, vi lägger den här på sidan så vi ser allting. Interface, gigabit ethernet, kan vi börja med 00. Och nu istället för att ta IP-address så tar vi IPv6-address. Och sen så kopierar vi helt enkelt 2001:db8:acad. Och sen kolon kolon, och det är ju för att förkorta bort alla nollor. IPv6-adressen är ju 128 bitar så att den är ju ganska lång, men vi kan förkorta bort alla sammanhängande nollor då. Så från ACAD till 1 så ska det bara vara nollor. Sen i detta fallet så anger man subnetmasken genom att man skriver slash 64 istället för att
använda det här 255.255-formatet. Så /64 anger att de första 64 bitarna är nätverksadress och då blir de sista 64 bitarna hostadress. Så då trycker vi Enter och då ska jag visa Slack-processen på PC0 här. Då kan vi gå in på PC0 och ta IP-konfiguration. Och sen här i IPv6 så byter vi från static till autoconfig. Och då ser ni att den automatiskt får en IPv6-adress. Och ni ser även i IPv6-gateway att den väljer att använda routerns länklokala IPv6-adress. Jag ska visa er på det andra routerinterfacet hur man kan kontrollera vad den länklokala adressen blir. Nu blir den länklokala adressen automatiskt uträknad på routern, men man kan om man vill kontrollera vilken det blir om man vill ha det lite tydligare. Att en adress börjar på FE80 anger att den är länklokal. Det kan vara bra att veta på ett teoriprov. Så vi går tillbaka till routern och så byter vi gränssnitt. En grej då som är lite speciell med IPv6 det är att en router kan ha, eller ett nätverkskort kan ha flera adresser. Så när vi går in nu på Interface Gigabit Ethernet 01 så tänkte jag att jag först ska visa er ett misstag som många av er har gjort. Så om vi börjar med att sätta IPv6 address och så skriver vi igen 2001db8cafe:\1/64, det har vi ju lärt oss nu var rätt kommando. Om man tar mellanslag här och så tar frågetecken så kan vi ange EUI64 om vi vill, så vi testar att göra det. Då sätter vi igång Slack-processen på routern också. Och det här är ju någonting som några av er hittade i guider på internet att man skulle göra. Det rekommenderar vi starkt att man inte gör, för om vi använder det här kommandot nu så. Det som kommer hända är att routern kommer bortse från ettan här i hostadressen och använda Slack för att räkna ut en egen hostadress som kommer bli svår för oss att komma ihåg. För om vi kör kommandot som är do show IPv6 interface brief, då får vi lite kort information om alla IPv6 interface. Då ser ni att när vi gjorde utan EUI64 här på Gigabit 00, då får vi 2001db8acad1. Men på Gigabit Ethernet 0 så får vi efter café någonting som är långt och svårt att komma ihåg. Så vi får gå in på interfacet igen. Vi är ju redan inne på interfacet, så vi tar pil uppåt och så tar vi bort det här EUI64. Nu kommer den här ha två IP-adresser i det här interfacet, men det gör ingenting. Så vi tar Do Show IP Interface Brief och nu ser ni att nu har vi 2001db8cafe:\1 också. Sen så lovar jag att jag skulle visa hur man kontrollerar hur man får en mer kontrollerad länklokal adress. Då använder vi också IPv6-kommandot. Då gör vi IPv6-address och sen så skriver vi bara in den länklokala adressen vi vill ha. Som i detta fallet väljer jag FE80:\1. Och sen lägger vi till link, istället för subnetmask så lägger vi till link local på slutet. Och om jag tar show IP interface brief igen nu då, så ser ni att den länklokala adressen har ändrats till FE80:1. Så, då om vi går in på PC:n för att autokonfigurera IPv6 igen. Så går vi in på PC1 den här gången som är på det nätverket och så väljer vi autokonfig. Och då ser ni att PC:n får en IPv6-adress och så ser ni att gatewayen blir FE80:\1. Och det som är lite nice med IPv6 är att de länklokala adresserna gäller bara inom det lokala nätverket. Så att man kan använda samma länklokala adresser på alla nätverk. Så till exempel så skulle även detta gränssnittet här på routern kunna ha FE80:\1 som länklokal adress. Då ska vi sist bara se att det faktiskt går att pinga med hjälp av IPv6. Nu är jag lite lat så jag kommer pinga från PC:n till detta routerinterfacet för att det är så jobbigt att skriva adressen till den här PC:n. Och det är inte svårare än med IPv4. Man går in i kommandoprompten, skriver ping och så är det ju då 2001:db8:acad:\1 och så kommer vi ha en ping över IPv6 och så ser vi att den funkar på
på en gång. Så det var allt jag tänkte visa för den här demonstrationen. Hör av er till mig på e-post om ni har några frågor. Eller se till att använda Rautelab 2B och den här demonstrationen för att öva så att ni känner att allting är tryggt innan, inför Rauter Final. Jag kan även säga att det finns ju en liten counter här nere som talar om hur långt man har kommit. Och man vill ju gärna att den ska gå till 100%. Den är väldigt, väldigt petig och om man ska få poäng så krävs det att man har gjort precis så som rättningsmallen har gjort. Vilket innebär att man har stora och små bokstäver som rättningsmallen har gjort, exakt med IP-adresser, exakt med precis allting. Det är väldigt sällan man får det, så stirra er inte blinda på det, utan det som ni framförallt ska göra är de här testen, alltså att ni pingar med IPv4 och IPv6 och att ni använder SSH, så att vi kan väl återigen testa SSH här och se ifall den tidigare buggen har lyckats försvinna. Så SSH-L och så användarnamn admin och så IP-adressen, och det ska funka lika bra med IPv6 som IPv4. Men så har vi ju att det av någon anledning är något härligt problem, så att då får vi väl låta det vara helt enkelt. Och om det är så att ni också får det här problemet med att det helt plötsligt slutar fungera, så får ni jättegärna höra av er till mig och så ta gärna en screenshot eller kopiera er running configuration, så kan jag tala om för er om någonting är fel. Och om ni vill kopiera running config så kan ni gå tillbaka till config till privileged executive mode och så tar ni show running config, måste man stava rätt också. Och sen så om ni tar space så att ni kommer hela vägen ner här, så kan ni bara kopiera, dra upp så att ni markerar det ni ska kopiera. Ta copy och så kan ni bara klistra in det i ett mail, så kan jag lätt svara på om det är någonting ni har gjort fel eller något som är konstigt med programmet. Så den här demon hade jag tänkt skulle ta 10 minuter, men det blev en trekvart istället. Så jag hoppas att jag har fått med allting och att ni efter att ha gjort detta några gånger känner er trygga med Rauter Final. Så ses vi i klassrummet. Ha det gott!